Hej! Nu tänkte jag att ni skulle få följa med mig ut i skogen lite grann. Nu har jag kommit hem från jobbet och känner att jag måste ut i skogen, måste få tillbaka balans, ordning i huvudet. Bara få vara ute i naturen, få återhämtning. Så jag tänkte den här lilla turen, ni får följa med en sväng. Häng på! Jag ska gå till en liten favoritplats jag har. Hoppas att det kommer vara lite sol där. Idag har det äntligen börjat bli lite varmare igen här. Men i skogen kan det vara lite svalare så att jag har fått klä på mig ordentligt. Söt gran. Det var inte så mycket kvar av den. Åh, titta, solen lyser igen. Det har inte börjat leva upp så mycket här i skogen än. Det står rätt så stilla. Här ska jag sätta mig. Det är molnigt. Det enda som behövs är att klä på sig något skönt och sen något att sitta på. I det här fallet tar jag med mig en termos med lite varm choklad. Det är ett bra tips att man hittar ett favoritställe. Så det är lätt att veta vart man ska ta sig den dagen. Man känner att man bara vill komma iväg. Det här är ett favoritställe för mig. Här får jag vara i fred. Och här hittar jag också ibland en del material till det jag använder. Kottar och lite grenar och mossa och bark och så. Nu har jag suttit här en stund och lyssnat på fåglarna. Lagt mig ner en liten stund och lyssnat mer koncentrerat på fåglarna. Och så tittat på himlen. Det är två sinnen som jag har använt bland annat. Och sen har jag känt hur den ljumma vinden har blåst på mig. Jätteskönt. Och så har jag druckit min varma O'boy. Och först så gjorde jag så att jag gick igenom sånt som jag vet tog lite extra kraft idag. Så jag kunde släppa det. Och sen har jag egentligen bara koncentrerat mig på att vara här. Och det är ju faktiskt så, bara man kommer till skogen eller upplever natur eller någonting man tycker om i naturen så går en stressnivå ner. Det är bevisat med forskning. Och så är det verkligen. Och det låter ju så enkelt att det behöver man väl inte visa. Det är väl bara att göra. Men varför gör vi inte det oftare då? Vi behöver det. Det kan vara att sitta på balkongen och titta ut på en park. Eller
vara någon annanstans där det finns natur att titta på. Även forskning, att titta på en bild är faktiskt någonting som fungerar. Men allra bäst effekt får man ju när man befinner sig i det. Och aktivt också använder sina sinnen. Jag är glad att jag åkte hit en stund i alla fall. Nu har jag ny kraft till kvällen.